Bidrag nummer 8. Afrika. Text och musik Amanda Ragnarsdotter. Arrangemang Olof Lundbäck. Plats på scen för Clementina Ballerina. Klassisk ballett känns inte längre rätt. Oh, det var på mitt jullov och mamma sa: här är för kallt för att orka vara kvar. Kom, vi tar några dagar i Afrika. Och jag dansar på ett jag har aldrig vågat att säga ifrån, inte på riktigt, men det är viktigt att stå upp för sig själv. Inga trikor behövs till det här, så glöm bekymmer och besvär.